Uppehåll och så några matcher och så uppehåll igen. Är det en bra uppladdning för slutspurten nu? Ja, det vet man ju inte. Men vi får ju rätta oss in efter spelschemat och göra det bästa av läget. Va? Och det är som för alla andra lag. Så att vi har tränat på och försökt mobilisera kraft inför slutspurten. 7 matcher återstår. 3 matcher hemma och 4 borta. Känslor inför det? Nej, det är ju som vi sa tidigare här. Det är ju playoff-omgångar hela vägen in nu för alla lag som är i stort sett från mitten av tabellen och neråt och spela för playoff-platser och undvika negativt kval och såna här saker. Och det är 7-8 lag som spelar om att kvala till SHL, va? Det är två delningar just nu, va? Men det kan snabbt vända och bli mera lag inblandade i bägge faserna där, så att det blir spännande och intressant att följa utvecklingen. Malmö som har tagit 4 poäng av 9 möjliga mot, hur är de som motståndare? Ja, det är ett bra lag till att börja med erfarna spelare och har ju levt upp också till förväntningarna. Man leder ju serien här nu inför slutspurten och då man väl träffades i höstas så tog man på sig favoritskapet och sa med klartext att man skulle upp SHL. Och hittills har de infria förväntningarna, så det är ett bra lag vi möter, men vi har gjort ganska bra matcher mot Malmö, så att vi hoppas kunna ge dem en match här på torsdag och det tror jag vi gör också. Hur ska ni spela då? Ja, det är ju 46:e omgången, så det blir inga större förändringar i spelet utan det är fortsätta försöka göra de rätta sakerna ute på isen. Och nu när man kommer ut i den här skedet av serien så är det ju oftast dagsform och de som jobbar hårdast som vinner matcherna. Det är inte så jävla mycket taktik och som ligger bakom oftast i slutet. Delar av matcherna kanske man kan vinna taktiskt. Va? Men i stort sett är det att jobba hårdare motståndarna och visa att man är beredd att fightas varje meter ut på isen. Vilka utav lånen blir det som du kommer att använda dig av? Ja, alltså Viktor Olofsson och Albin Karlsson är ju här med oss och tränar regelbundet. Så att de förväntar vi oss att vi har, om inte Modo säger något annat. Och vi är tacksamma mot Modo att vi får låna de här spelarna i Timrå. Och vi vet ju att Modo har en bred trupp och vi hoppas att de får vara hela och friska så vi kan ha de här killarna här så länge som möjligt. Adam Reideborn vet vi inte riktigt hur matchningen kommer att se ut med. Va? Men vi har ju Mika Norja och Jonathan Ilahti som vi har egna målvakter. Så det är inget problem. Inga skador i truppen? Inga skador just nu. Sjukdom på Molle idag. Men vi förväntar oss att han är tillbaka imorgon till träning.